Vi är i Umeå. Vi testar just nu 5G-teknik för framtiden i olika implementationer helt enkelt inom vård. Den uppsökande vården, som mammografivagnen som står framför här, det är där vi kommer till patienterna. Så har vi möjlighet att vara uppkopplade precis som vi är på sjukhuset. Men via 5G så kan vi komma ut och träffa medborgarna i deras hemmiljö. Just nu finns det bara två fasta stationer, här i Umeå och i Skellefteå. Och ska man bara kalla på dem så är det stor risk att det är många som uteblir. Det är ju bättre att man åker runt med en mammografivagn. Samhällsnyttan i det här skulle då exempelvis kunna vara att vi har fler placeringar som vi kan ställa vagnen på. Demografiskt tätare placeringar exempelvis då. Vilket i sin tur leder till kortare turer för patienterna för att kunna besöka och undersökas. Vi har ju inte bara vårt närområde här omkring Umeå, utan det är hela norra sjukvårdsregionen. Och den sträcker sig ner från Härnösand hela vägen upp till norra Norrland. Vi behöver minska patienttransporterna, både för att spara miljö men framförallt tid för patienten. Och här kommer vi att behöva ha mycket, mycket mer uppkopplade enheter. Via 5G så kommer vi att kunna få mer underlag att jobba med och bättre förutsättningar.